Välkommen till min balkong. Jag har gått ut nu från mitt visrum och tänker köra några kvällar här på Kastanjens innergård. Och det här är en liten ljudtest nu, att jag ser att utrustningen fungerar. Jag ska fortsätta med Cornelis Vreeswijk. Och han skriver så här: det finns ett slags ädelvin som man bör njuta försiktigt. För om man dricker utan sans förlorar det sin forna glans. Och du får kvar en tom flaska och bittra tårar och aska. Nu faller dag och nu stiger sol, men det kan du inte höra. Du ligger utan blus och kjol med läpparna mot mitt öra. Talen allvar blir du bestämt, du skrattar visor och sjunger skämt. Du kan men vill inte göra en sång och lyckande sköra. Nu stiger sol och nu faller dag för fattigt folk och för rika. Men lyckan har en förgiftad tagg som man bör noga undvika. Hon stannar gärna i några dagar, men när du vill hålla henne kvar blir hennes ögon iskalla och du blir bitter som galla. Så faller daggen för utan ljud och gräs och blader blir våt. Och varje morgon står solen brud, fast inga brudsalmer låta. Ann-Katarin, du ska veta att det finns en lycka som dör av skratt. Men den är smeka som natten och den är stilla som vatten. Sängen Ann-Katarin och lyssna på något viktigt. Det finns en särskild slags ädelt vin som man bör njuta försiktigt. För om man dricker det utan sans förlorar det sin forna glans. Och du får kvar en tom flaska och bittra tårar och aska. Ja, du får kvar en tom flaska och bittra tårar och aska. Det var Cornelis Vreeswijk, en grimage om morgonen, som han skrev år 1965. Tack för idag, hejdå.